Nej, men det är som att vi ska öppna upp att tjejer även ska känna att den här sporten är för dem. Att det här är inte en killsport, utan det här är en sport för alla. Alla är välkomna och att alla ska ha kul. Det är huvudsaken. Det är många som inte sätter sina flickor i hockeyskolan och vi måste fånga upp dem. Och det hoppas vi att vi gör med de här uttagningarna, med att det är prova på dagar. Att alla tjejer ska få komma hit och känna att det är kul med sporten. Så det är väl det som vi försöker tänka på. Oj, ja, det var nästan som hopp. Och en till då. Tanken är att vi försöker gå ut med lappar. Nu har vi skickat ut brev till 2640 barn. Och det kom 57 stycken hit av alla dem som verkar tycka är jättekul. Så det är den vägen vi försöker jobba på. Klistra upp i skolor. Få tjejerna i vårt lag att prata vidare om ishockeyn. Försöka få hit. Både jag och Linda-Marie försöker få barn från andra idrotter att komma hit. Så det är väl det, på det sätt vi jobbar just nu. Till nästkommande säsong försöker vi köra samma sak. Lite hårdare, köra fler sådana här tryout-dagar. Så det är väl där vi har börjat nu och kör. Som det är nu så syns ju inte tjejerna på samma sätt i media som det gör med killar. Så att det är klart att det inte får samma genomslagskraft. Så att vi måste kämpa från klubbnivå. Alla klubbar, alla måste satsa och kämpa för att tjejerna ska in i sporten. För att vi ska kunna ha en bredd, att vi ska kunna ha en riksserie. Att vi ska kunna ha ett ordentligt damkronelag. Så att det är jobba underifrån. Och förhoppningsvis så kommer det inte bli glest i framtiden. Utan nu kör vi på för att vi ska få många tjejer in i klubben. Och målet till nästkommande säsong är väl att vi ska få en tjejhockeyskola. Där det bara tjejer, att de och lär upp dem från grunden hela konceptet. Och sen flyttar upp dem successivt. Och att de får ha det kul. Att de inte känner den här pressen med killar. Och bara att de har det roligt. Att de får känna att de är som ett lag. Det är vårt mål, vad vi hoppas på. Eftersom så här, när vi kollar 57 barn, så har vi redan så har vi kommit en bra bit på vägen. Det finns ju nya sociala medier med Facebook, så vi är med i tjejhockeygruppen som är för hela Stockholm, där vi går ut och pratar om vad vi gör i våran klubb. Så försöker vi på föreningsnivå, vi träffas ju på förbundet och försöker prata ihop oss och delge vad andra hjälper till. Sen så försöker man ju väl att alla klubbar ska försöka satsa, så att det inte blir att det är en klubb som försöker roffa åt sig, utan meningen är ju att alla ska kunna förhoppningsvis, så att det blir mer lag, inte att det blir en stor klubb, för det genererar inte någonting, för då har man inget motstånd. Så att det är viktigt att det sprids överallt, och då är det viktigt att föreningarna sätts samman och pratar, så att man har en bra linje att gå på, så att alla får in flickor till sina klubbar. Mm. Men vi har ju flickor idag som inte har verksamhet i sina föreningar, så de åker hit till våra träningar. Och det är så kallade paraplyspelare som han har tillåtit i år. Så att det är ju en möjlighet, och förhoppningsvis så sprids ju det vidare hemma hos dem, och till slut så får vi flera. Men förhoppningsvis så någon dag så får ju de också ett eget flicklag. Så att det blir motstånd. Det är ju det som är huvudsaken. Så att de har kul, tjejerna. Ja, precis. Det är huvudsaken. Roligt. Och ha vänner liksom, att de är ett lag, att ha kul i omklädningsrummet, på isen och utanför isen. Där liksom. Det är kul med hockey. Precis.